Ja. Om hon inte äter den här vad fan heter det jag gör? Gröt. Om hon inte äter den här gröten idag, efter den här stora ansträngningen, så kommer jag faktiskt börja gråta. Ja men precis. Gör om. Nej, fast du ska också komma ihåg en grej om som vi ska lära oss. Att Ivy, när det är nya saker, så kommer hon inte tycka om det. Nej, hon kommer inte göra det. Nej, men va? Den här är supernyttig, den här gröten. Ja, jag är stort så jag kan äta. Vet du? Hej! Ivy! Ivy, ska du visa upp dina fina tänder? Alltså vet du vad jag kom på att jag glömde, John? Palttunnbröd. Vänta. Palttunnbrödsmjöl typ. Det låter inte gott, jag vet. Men vet du vad man vill ha i det? För det ska tydligen vara jättemycket järn till just då bebisen. Men nu har jag alltså havregryn, havremjölk och vatten kokar i. Jag ska mixa lite pumpakärnor. Jag ska lägga i lite cashewsmör, för det är bara 100% cashewnötter. Så har jag en banan. Och sen hallon och blåbär. Så här är ju massa nu pumpakärnor och kokos. Det glömde jag säga att jag hade i. Vet du att jag blev lite osäker på hur det är att koka chiafrön? Jag tror det går ganska bra faktiskt. Det går ganska bra. Här vi kolla vad gott. Det börjar bra. Men. Jag ska äta steka ett ägg till henne, ja. Vet du vad? Jag är klar nu. Så lite. Hon kommer inte få... Det här är nytt för henne. Hon får hur mycket hon vill givetvis. Men det är nytt för henne så hon kommer inte äta allt det här. Förstår du? Men jag vill bara säga en grej till dig, John. Nu är det slut med skitmat för Ivy. Mackor är snacks. Det är inte ens sånt. Det är du. Men jag har också förklarat. Jag ska vara ärlig, jag har gjort det. För jag vet att hon äter det. Jag äter inte mackor. När har du sett mig bre en macka? Jag skiter i att du äter. Men du sa det igen. Men vi är henne. Tyckte hon om det? Men jag steker ett ägg också. Hon ska ändå få ägg så att det gillar hon ju. Det ska hon verkligen få. Det här är grejer, John. Du vet, om man börjar ge så här mackor och sånt där. Det är klart att hon hellre vill ha det. Därför man aldrig ska börja ge den där grejer. Alltså mackor är väl egentligen inte så jävla dåligt. Men det är mer bara att jag känner typ så här. Det är ju noll näring. Gott! Titta John, det är så här. Då blir de stor och stark. Om man ger sån här. Arándanos. I alla fall tänk så här att jag gör den här gröten nu. Och så ställer jag den i kylskåpet. För gillar hon den här, då kan vi ha den och ett ägg varje morgon som frukost. Så värmer vi på gröten varje dag. Ja, det är klart. Det blir bra. Alltså vi är just nu i ett stadie där vi ska sluta med välling. Och att sluta med välling betyder liksom att vi måste få henne att äta mer mat. Hon kommer göra det. Ja, vet ni vad? Men vi kämpar på. Men med det här sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Ja, det är. Ja, men vad kul. Jag tycker det är väldigt trevligt att man lägger in bekantskap med grannar. Ja, men det jag håller med. Vet du vad jag tycker är otrevligt? Inte när det kommer ut. Vet du vad jag tycker är otrevligt? Nej. När du inte hjälper till när man städar medan du sitter Alltså vet du vad, jag inte städar och pratar. Jag städar. Det här är också grejer med dig, vill jag bara säga. Du städar men ta bort skiten, alltså med lite du har åsikter. Ja, du, åsikter har jag absolut. Om det inte passar dig får du gärna ta över. Alltså vi kan ju starta en vlogg som bara utspelar sig i köket och på balkongen idag. Ska vi bara göra det? För att Vi har faktiskt jättemycket att göra idag. Om vi inte städar så kommer vi ingenstans. Du drar ju ner allt på golvet. Ja, sen får man sopa det, eller? Åh herregud, jag måste kolla av min mask för det första. Ja, nej, men absolut, självklart. Någonting kan du göra. Ja, men gud. Idag ska vi äta frukost. Ivy ska nu näpa. När Ivy näpar John så går jag till sömmerskan som ska sy upp någon kjol till mig för livepodden. Jag vet inte, jag kommer väl se ut som en boll ändå när jag går upp till grodan boll. Men det gick inte att köpa något utan hon ska sy upp det här till mig. Jag kan åka själv så att du är hemma med Ivy. Sen vill jag faktiskt att vi går på den här visningen med huset. Nu, vad äter du på från balkongen? Men du ser ju John, det är partysnöre. Nej,
Nej, ge mig det. Låt barnet sova, så åker jag till sömmerskan. Oh my god, jag glömde att visa er. Tror ni inte, säg ingenting till John, för han vet inte. Jag har sagt att jag inte vet vad det här är. Alltså ni vet när man har det här stora melontuggummet i munnen. Man är så här. För man har också tryckt 3 stycken. Ni fattar, det är de här stora jävla melonerna. Då när jag körde bil så var jag så här, men gud jag måste få ur det ur mun, så jag öppnade fönsterrutan för att kasta ut det. Men då har ju det åkt ner. Så det har satt sig här, så jag får panik. Och min reflex var inte då att så här, men vänta tills vi går av bilen. Utan min reflex var då att veva ner rutan. Så tuggummit ligger här. Så det är alltid typ en liten fluga som sitter och äter på det här. Och jag undrar, vad är det som har åkt ner där? Och det är alltså mitt melontuggummi. Men skit i det, nu åker vi till sömmerskan. Let's go in, jumper. Nej, vänta, vad är det man säger? Jump in, Lucy, we're going shopping. Nu är jag utanför. Jag har aldrig tyckt att det är lite jobbigt här med livepodden och klädsel. För ni vet själva, jag är gravid. Man kanske inte känner igen sin kropp riktigt. Brösten växer, allt växer. Och då har det också varit lite så här, du vet, man kanske vill känna sig som sitt snyggaste jag. Och så kommer Alice där i en skitsnygg sexig klänning och man bara, ja, jag har inte ens en midja kvar. För att magen växer på det sättet liksom, såklart. Och då är det inte egentligen jättekul. Hej! Äntligen! Äntligen! Jag bara, vad fan tog hon vägen? Hej, vad kul! Är det bra? Det är bra! Du, jag är så peppad. Ja, kul! Så peppad. Alltså jag är bara så jävla trött på att vara gravid när jag ska göra det här. Kan inte jag också bara så här kunna sätta på mig en sexig jävla klänning i ett snyggt material? Det kommer bli jättesexigt. Men jag tänker att jag älskar liksom stretch arms som är gravid nu. Ja, jo, men det gör man. Ja. Fast jag kan ju också gilla stiffa material. Ja. Vart ska du ta mig? Alltså det är verkligen... Det är alltid sån reaktion när... Herregud. Oj, trevligt. Ja, så vi är 6 tjejer som delar här, men nu är det bara jag här. Oj, vad trevligt. Nej, men du förstår känslan att du vet så här. Jag är beroende av att materialet är stretchigt. Ja. Jag är beroende av typ att... vilka färger. Jag är beroende av att tuttarna ska på plats. Jag är beroende av allt. Ja, verkligen. Och det är jobbigt. Men jag brukar inte vara så här komplicerad egentligen. Utan då brukar jag bara tänka så här, är det snyggt eller fult? Så, men nu är det mer så här, är det bekvämt? Ja. Det är det viktiga. Jag hoppas det kommer bli bekvämt. Okej. Vill du ha kaffe förresten? Skit i kaffe för fan. Första då är ju den här. Älskar! Gud, du har verkligen fått till den. Verkligen materialet också. Älskar. Älskar. Och lite glitter. Nej, jag tycker det är skitnice. Är de här lite ut? Ja. Och sen, ingenting är ju klart. Oh my god, vad duktig du är! Ja, tack, men det är ju inte klart nu. Men du vet vad vi också kan göra? Eftersom min röv är också platt. Du vet, allt är ju... Ja, men det är ju som mig. Alltså man har fått barn. Nej, men alltså rumpan bara försvinner. Jag vet varför föder man barn? Jag har alltid haft så lite röv. Jag med! Och du vet, jag har aldrig tränat. Men jag har alltid haft lite stjärt liksom. Men nu är det så här, du vet, jag har bara rygg och ett lår. Så att jag tänker man kan nästan skrynkla till den kanske där. Kan man lägga in en kudde? Det kan vi göra. Man kan inte lägga in någonting, lite skumgummi där kanske. Bara för att få lite röv. Här har jag gjort liksom fram, bara så att det blir lite draperat. Älskar. Så kan man göra även bak. Älskar. Om man vill ha lite... Älskar. Eller att man tar det här tyget. Nej, nu är jag jättejobbig. Nej, vadå? Att man sätter att den börjar så. Det kan man också göra. Förstår du lite vad jag menar? Ja, vi kan ju prova först och se hur det sitter. Vi testar toppen först då. Är det här också grej till mig? Nej. Du bara, nej jag har andra kunder, det är inte bara du. Du bara, ge fan. Men vad är det här för fint? Det är min design. Oj, vad fina liksom grejer. Man kan köpa och ja. Vart kan man köpa det här? Ja, hos mig. Jag har en hemsida. Vad är hemsidan där? Katja Johansson Design. Katja Johansson Design. Det här var jättefin. Tack. Men gud, nu vill jag liksom inte vara gravid, ha den här och ett par jeans. Ja. Gud vad nice. Den är väldigt fin. Men det blir inte som jag tänkte när man är gravid med, men det kan liksom vara att tuttarna liksom så. Tuttarna och magen tar platsen. Exakt. De tar fokuset så att säga. Exakt. Wow, vad fin. Ja, men tack, så snälla. De så jag är både liksom min design och sen gör jag custom grejer som jag gör till dig. Ja, jag har inte ens bett om prislappen på det här än. Jag vet inte alls vad du tar för det här. Nej, men för kameran. Nej, jag skojar. Jag har inte ens vågat. Nej, men vi kör. Ja, vi kör först. Du har gjort den i en lite större storlek. Men den går att både ta in och ta ut. Den går att ta in och ta ut. Det är toppen. Om det knakar så. Men hur länge har du liksom sytt? Alltså skitlänge, men mitt företag startade jag 2020. Vart har du lärt dig det här? Självlärd först. Move. Oh my god, älskar!
Jag älskar! Kul! Nu är den ju svinlång. Ja, nu är den ju svinlång. Men Oh my God, vad det tycker får vi ni? ta. Jag älskar den här. Jättefin. Men vet du, eftersom jag som sagt har bara ett rygg och ett lår, så hade jag önskat om det gick att få den här. Där bak? Ja, den börjar Alltså att- från bak. Absolut. Förstår du vad jag Ja. menar? För då blir det ju som att jag har en röv. Ja, det fyller ju ut lite med tyget. Sätt lite större 100%. Ja, men tyg det kan vi liksom, det kan vi absolut fixa. Jag älskar den här. Jättefin. Men du, det här lånar jag eller får jag köpa den här? Du köper. Du bara, jo tack, jag vill inte ha den. Jag ska betala och köpa den här. Men ska jag prova den också Ja, då? jag ska prova den till. Gud, jag älskar kjolen. Vad tycker ni? Alltså den här är så fin. Jag känner mig som en liten hjälpa dig bakelse. Det är väl fint att vara en liten bakelse. Du vet vad som är grejen också när man är gravid? Allt är bara tight. Varför sitter allt sitter bara Det kan bli tight? lite tajtare med för det är inte liksom Nej, fast varje jag- podd än. Vet du vad jag tänker då? Jag tror jag gillar att armarna är tajta. Lite som vi pratade om, för de är ändå långa och utsvängda. Oh my god, du är så duktig. Tack snälla. Alltså oh my god, jag älskar den här Den var looken. så fin. Och sen så får man ju se hur mycket mage man vill visa. Ja, det här är jättefint. Och sen den här kan du liksom rynka. Ja, och förstår du vad jag menar då? Jag tror att det kan bli ännu mer helhet om vi sätter den här bak till. För du förstår vad jag menar. Får vi till absolut. det, då blir det ju faktiskt att så här, den här hör till toppen på ett annat sätt. Ja, mycket mer liksom. Oj. Så om man håller här nu så då får du ju lite mer. Ja, liksom. förstår ni? Då kan vi lura att jag har en röv fast att jag inte har det. Då blir det liksom lite extra. Ja, det är ju så här de gör. De kanske inte opererar stjärtarna. Det är så här de gör med massa tyg. Jag tror att jag kommer gilla det ännu mer. Ja. Eller vad tycker du som är proffs? Ja, men jag håller med. Jag tror det kan bli skitsnyggt. För då behöver man inte heller alltså Fejka med allt annat. göra någonting i det här liksom. Jag tyckte att det här var skitnice. Det kommer vara så fint. Också att det är lite glitter i det. Vet du att jag gillar också ärmarna. Ja, även vad fast bra. de kändes tajta i början. Och du känner väl att den kommer liksom inte glida ner ju? Utan Ingenting, Den är ju liksom ingenting. Ändå. Det tror jag inte. Nej, bra. Det är mer att man går det på något sätt att göra så att de här rynkorna fastnar lite mer. Det kan man ju. För Man det kan hade ju varit fästa den fint. lite, absolut. För att jag vill inte stå på livepodden sen när den är så. Nej, det Förstår du? Ja, Utan att man ändå får till det här det kan lite. jag bara fästa lite med några stygn. Men du, jag vill bara säga en grej. Du vet den här andra looken vi har tänkt. Ja. Nu börjar jag nästan känna så här. Ja. Ska vi inte bara sy upp en till sån här look? Jo, men gud vad kul att du älskar den här looken. Vad tänker du för tyg då? För den skulle också vara svart. Och då sa vi en stor tyllkjol. Och det finns en stor tyllkjol sydd redan. Men i så fall så skippar vi den ju. Finns den sydd till mig redan? Ja. Ja men toppen. Den Åh. hänger där. Då testar vi den. Ja. Då testar vi den. Vi testar Men man, det. vi kan också stryka den. Och Ja, köra det kan hemma. vi. Ja. För så rik är jag. Att vi kan slopa ett plagg. Vi gör vad vi vill. Som sagt, jag vet ju inte priset Nej. än. Men vi kan testa Vi testar den. den, ja. För jag började nästan känna så här nu att Den är ju väldigt smickrande. jag har aldrig liksom varit med om att en sömmerska har kunnat sätta det så här on point Nej, i min vad kul. vision. För jag gav ju typ det här ändå så här när jag förklarade så var det Ja. exakt det här jag menade typ. Så du är jätteduktig. Vad roligt. Så att då blev jag nästan så här, men då vill inte jag ha något köpt plagg längre utan jag vill Nej. typ sy upp en till look. Ja, exakt. Vi testar den, Ja. för den här har ju du fortfarande sytt. Ja, exakt. Den Det är är jag toppen sytt. i så fall som blir den köpta. Precis. Har vi för den toppen har- här? Nej. Nej. Den har ju... Ja, jag fattar. Men vi Vi ska testar. testa nästa vecka också. Så i så fall Exakt. kan vi prova med... Ja, Men vi testar den Ja. direkt. Alltså, jag är inte lika kär i den här. Nej, det är ju en helt annan look. Den blir så stor typ. Ja exakt, det är lite så jag känner. Typ att Ja. så här, om man redan känner sig lite större som gravid så känner jag mig större nu. Ja. Och det är okej. Men, Ja. men jag vet inte om den framhärdar det bästa. Nej, fattar. Vad tänker du Jag här tänker då? ny kjol. Men jag tänker, för, nu vet inte jag hur mycket man får Jag säga, hade men- kunnat tänka också en klänning. Om vi vill ha ett annorlunda plagg också. Okej, nu åker vi hemåt. Men alltså det här kändes så skönt. Alltså jag kan verkligen säga det att jag har verkligen varit nojig för det här. Inte att jag inte litade på Katja, för jag har fullt förtroende för henne. Men ni vet när man själv har en vision över hur någonting ska se ut. Och sen när man tänker på så här, gud hur ser jag ut nu när jag är gravid? För jag har inte min vanliga kropp nu, just när jag är gravid. Och ska man du vet så här, ja men hur som helst, jag ser i huvudet hur det skulle se ut. Och typ så blev det. Jag älskade den här looken. Ja, men nu ska hon ta fram 2 till looks så får vi se faktiskt vilken det blir. Vi ska ha fitting nästa vecka igen. Och sen är det alltså dags. Alltså det är alltså bara några få dagar kvar nu till livepodd. Alltså 1,5 vecka kvar. Och jag börjar bli så nervös. Alltså jag börjar känna så här.
hur ska jag klara det här? Alltså du vet, jag har ändå scenskräck när jag tänker på att så här, stå framför folk. Alltså allt sånt här. Men sen försöker jag lugna mig själv med och bara så här, men herregud, jag har ju spelat in tv, jag har gjort det här. Sen bara, nej, jag är skitnervös. Och det är också så här, då försöker jag också lugna mig med och tänka att men det är ni som är där. Och då blir jag lugn i några sekunder tills jag bara, fast nu har ni en press på mig. Nu har ni en förväntan på mig att jag ska typ göra volter på scen och sånt. Och det kan inte jag. Jag kan väl fan typ inte ens göra kullerbytta liksom. Oh lord. Men nu åker vi hemåt och nu ska jag bara byta om. Och sen åker vi på lägenhetsvisning tänkte jag säga. Vi åker på vår första husvisning. Jag tänker att vi filmar ingenting från huset. För det känns kanske inte så respektfullt mot de som äger det. Sen kan vi prata igen efter visningen. Och nu innan såklart. Men först nu, hem, byta om. Vad behövs det mer av här? Hösten närmar sig. Väggarna känns lite tomma. Vi går in på Desenio. Okej, wow. Vad mycket fint som har kommit in. Herregud. Den här var nice. Den tar vi. Den här bara skriker mitt namn. Älskar. Den här delen är faktiskt i betalt samarbete tillsammans med Desenio. Vi är äntligen tillbaka. Men den här videon skulle egentligen vara i Spanien tänkte jag. För att jag tänkte säga bara, vart behöver jag mer tavlor? Jag behöver nya tavlor till Spanien. Men jag hade inte möjlighet att åka dit nu för att jag ska ha livepodd och allt det här liksom, ni vet ju. Så att jag kände bara så här, vet ni vad? Den här behöver ske även i Stockholm. Men jag har fått så här lite sommarinspiration. Lite så här semestervibe. Den inspirationen till de här tavlorna som jag har valt. För jag tänker att de här ska åka med mig ner till Spanien. Innan jag ska berätta mer om vad jag har tänkt med just de här postersna, så vill jag dela med mig av min kod. Min kod är Klara med stora bokstäver. Och lyssna nu, den ger dig 50% rabatt på posters och 10% på ramar. Alltså det här är så bra. Jag tror faktiskt inte vi har haft en sån här bra kod. Jag säger det kanske varje gång, men det är för att jag glömmer koden varje gång. Men brukar det vara halva priset? Jag tror inte det. Men i alla fall, 50% på posters, 10% på ramar. Och den här koden gäller nu till den 28 augusti. Men som jag sa så är det här lite semestervibe på de här postersna som jag har valt. För jag kommer vilja ta med dem här till Spanien. Tills dess så behöver vi liva upp det här köket. För jag ser bara vitt och trä. Man somnar nästan nu liksom. Det behöver komma in lite mer sommar. För jag vet att hösten är runt hörnet. Jag vill knappt säga det, men den är ju det. Så vi behöver ändå få in lite mer sommarkänsla framförallt här inne. Är inte den här otrolig? Det här är min absoluta favoritposter. Och den här är liksom för mig typ Ibiza. Alltså det här är bara Ibiza. Jag älskar den här. Sen har vi den här Sunset Breeze. Det kanske inte säger jättemycket, men jag tycker ändå det var en nice här fylla ut tavla, om ni förstår vad jag menar. Och lika så Sunset Club. Vem vill inte vara på en Sunset Club? Jo, jag skiter i vad ni vill, men jag vill i alla fall vara här. Så då kände jag att den här behöver jag i mitt hem. Den här är otrolig. Alltså kolla de här två. Kolla de här två tillsammans. Älskar. Men jag har inte bestämt om de ska vara... Nej men gud, ni är upp och ner. Varför sa ni ingenting? Jag har inte bestämt om jag vill ha de här tillsammans, för det kan bli för mycket färg. Men älskar färgerna. Jag älskar det här. Men vi ska gå in på nästa. Egentligen tänkte jag också den här till typ Ivys rum. Eller Ivy har inget eget rum, men jag tänkte egentligen vid hennes säng. Och sen har vi den här. Och den här är väl bara så mycket semester det bara går. Parasoller, blå himmel och bara... Man ser ju att man bara mår bra här helt enkelt. Så jag tänker så här. Vi sätter in dem i ramar och sen ser vi var vi kan tänkas ha dem här. Alltså den här, som sagt, de här ska med till Spanien. Det är bara det jag känner. För att alltså det här skriker Spanien för mig. Men tills vi åker ner där så tänker jag att vi kanske kan testa att hänga upp den här. Vad tror vi om det? Fan, vet du vad jag inser nu? Vi borde ha tagit den här i en storlek större. För den här hade gjort så mycket för det här rummet. Men eftersom vi har en gardin här också som är så här, då hade man kanske velat ha en större. Det blir lite synd. Men fin är den. Det är den. Förlåt. Men det här var ändå skitnice. De här två gillade jag tillsammans. Så jag tycker att det var jättefint att jag valde två olika storlekar. Färgerna tillsammans. Nej men alltså det här var bara en skön vibe helt enkelt. Och den här sista kommer jag göra, precis som jag sa innan, sätta upp vid Ivys säng. Och hon kommer älska den här. Alltså hon kommer peka på den och göra så här.
Hon har typ lärt sig att alla fåglar säger typ kakaka. Hon sover där inne nu så vi kan inte gå och sätta in den nu. Men det är i alla fall vad jag tänkte med den här. Så jag är faktiskt supernöjd. Jag hade bara velat ha en storlek större på den där solrostavlan eller soltavlan eller vad det heter. Annars är jag faktiskt supernöjd med resultatet. Och glöm nu inte min kod som är Klara med stora bokstäver och ni får 50% rabatt på posters och 10% på ramar. Och den här koden gäller alltså till 28 augusti. Ja, välkommen då till Klara och John i snobbområdet. Är det det vi ska säga, John, eller vad ska vi kalla det här? 100%. Levlar upp. Levlar vi upp nu? Är det nu vi gör det, John? Ja, jag är ju dock rädd att den här villan kommer dra iväg i pris, John. Det tror jag nog. Jo, för att den här ligger liksom mitt i ett fint område i Bromma. Vilka tror vi att vi är, John? Det blir några kaniner, tror jag. Några kaniner? Några kaniner, älskling. Ja, jo, tack. Bromma, dra en slogan, John. Bromma, där livet vänder. Eller vad ska vi säga? Bromma, där livet är enkelt. Nej, Bromma, där du är belånad till max. Jag vet inte varför vi går och kollar på det huset. Jag har bara blivit kär i det här huset och kände att så här, jag måste se det. Det skulle man och så tänker jag att det är bra att öva upp och så gå och kolla på ett hus. Man får drömma, älskling. Man får drömma. Men gud, vad är det för människor som bor här, John? Vad jobbar de med liksom? Kolla på de här jävla ungarna. Vad snittar? En som bor i Bromma på? Ja. Men, alltså ett hus. i Bromma? Ja. Jag vet inte, John. Men det här är pratar första vi huset jag tittar på. 10, pratar vi 20? Nej, alltså jag tror att det här är ganska dyrt alltså. Ja. 10-15? Jag tror fan det är dyrare här ute. Ja. Tänk dig på en men vanlig det är därför lön. jag har sagt att vi ska kolla Mälarhöjden. För jag tycker ärligt talat att det huset, jag kommer ihåg det huset jag skickade till dig. Från Mälarhöjden. Ja. Vi får så mycket mer för pengarna där än vad vi får i typ Bromma. Men om vi vill få mycket för pengarna kan vi flytta till en liten stad. Då hade vi fått ett slott. Ja, vi kan flytta ifrån Stockholm, absolut. Men det är du som inte har velat det. Jag som inte velat flytta från Stockholm. Du har inte velat flytta från Stockholm. Va? Nu är det här, älskling. John, nu skiter vi i vagn. Ja, ursäkta. Nu har vi bråttom. För att nu är vi sena typ. Ja. Jag vill bara säga en grej. När vi går in där nu. Inte ett ljud om vad vi älskar. För vi behöver inte trissa upp priset vi själva. Okej? Jag hatar det. Nej, vi behöver inte gå in och vara otrevliga på något sätt. Men det jag vill säga dock är att jag älskar det jag ser just nu. Men visa inte det för någon. Nu går vi in nästan och är lite så här. Ja, okej. Vad är det här för hus då? Förstår du? Jag gillade inte verandan. Nej, men den var lite sista där. Vi är inte otrevliga. Ja, verandan var väl OK. Verandan är ju jättefin. Ja, nu kommer han. Hej, hej! Ja. Jag vet inte vad du känner, men jag känner typ så här. Verandan och huset är typ så här min dröm. Det är typ min målbild. Jag tycker det är för lite hus för det priset. Vad jag tycker egentligen inte huset är för lite. Jag tycker trädgården är för liten. Ja. Jag tycker det är en för liten trädgård för det priset. Mm. Alltså i så fall är det ju området vi betalar för. Ja. Och så viktigt är det inte för mig att bo i Bromma. Nej, utanför tullarna. Men det är så här jag vill att du ska få växa upp. Det är så här exakt jag vill, John. Att ha smultron, hallon. Men vi kan alltid gå på självplock. Vi kan alltid åka på självplocken. Det är sant. Nej, fan vad ledsen jag blir dock. För jag hade typ förhoppningar här. För vet du, jag älskar typ området. Ja. Älskar de här små gatorna. Att det är liksom små gator, att man såg barn som lekte. Alltså att det var barn som lekte längs gatorna. Du vet, den här pittoreska miljön, det är den jag vill ha med Ivy. Det är så här jag vill att våra barn ska växa upp. Jo, men det finns andra områden. Jo, med nej, bättre alltså, hus. jag är inte, som sagt, jag är inte egentligen beroende av att det måste vara Bromma. Absolut inte. Bromma är pissdyrt. Men jag tycker att så här, när jag fick den här känslan att vi kollar hus nu, så gillade jag typ idén att faktiskt börja kolla lite hus. Men vi får kolla om bara. Och så kollar vi Mälarhöjden igen. Jag kan kika det. Varför kollade vi inte på det där huset jag blev kär i? Vad ledsen jag blir. Ja, vi kan kika. Nej, men det är såld. Ja, men det finns för flera hus i Mälarhöjden. Nu ska inte vi köpa det här huset. Men typ så här, det är en onödig stor garageplats. Alltså om man nu ändå tycker att trädgården är lite för liten, då hade man ju typ kunnat ta bort det här och lägga gräs här och få mer gräsmatta. Och ha en bil. Ja, vi vill ha garage, ja. Eller bara en elstolpe på något sätt, ja. Ja, men nu ska inte vi köpa det huset ändå, så jag vet inte varför vi går in i det så mycket. Men vad ledsen jag blir. Jag hade faktiskt mer förhoppningar på det här huset. Jo, jag hade det. Det var lite tråkigt faktiskt. Det var inte det huset vi skulle ha. Va? Jag såg det på en gång. Alltså, om jag kliver ut och för det prislappen så är det här.
så hade jag aldrig köpt det. För det här blev jag kär i det, vill jag bara säga. De bor ju hellre utanför tullarna. Det här är utanför tullarna. Men ännu mer utanför tullarna. Får värsta villan. Jag håller med. Jag håller med. Det var inte villan för oss, ja. Ska vi åka hem? Ja. Okej, älskling. Vi fortsätter kolla. Vi fortsätter kolla. Är vi bestämda på att det blir hus eller är vi fortfarande öppna för lägenhet? Jag är fortfarande öppen för lägenhet. Det beror på storleken. Ja, så känner jag med. Och priset. Ja, såklart. För börjar vi hamna i prisklasser som är ett husprisklass, då tar jag hellre hus. Fast det beror på lägenheten. Alltså vi får gå öppensinnade, älskling. Det får vi ju vara. Exakt. Absolut. Tänk om det värsta lägenheten som du blir kär i. Trots att det är i samma prisklass. Men vet du vad som är grejen? Alltså det här kanske ni mer vet som faktiskt liksom bor i hus. Eller ni som faktiskt bor i lägenhet med barn. När Ivy nu börjar förskolan, då kan ju jag igen bli så här. Men gud, då vill jag ju bo kvar i stan. För då vill ju jag ha nära till mitt. Men det är ju typ så här nu när man har varit hemma med Ivy i 14 månader. Så man känner så här, jag vill ut, jag vill inte in i en lägenhet. Ja, så det är då man vill ha hus. Så vi får inte göra något desperat move här nu. Nej, förstår alltså, du? Nej, Ni som bor i stan med barn, skriv till oss hur det går för er. Vi tar inga förhastade beslut. Nej. Vi kollar, vi ser, marinerar. Ja, just nu finns det inget ut som jag är intresserad av ändå. Just nu har vi inga objekt. Nej, just nu har vi ändå inga pengar, älskling. Om vi ska vara helt ärliga också. Det kanske inte är, älskling. Det är inte rätt tid just nu. We broke. Ja, med det här sagt så avslutar jag faktiskt dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt den är intressant. Jag trodde visningen skulle vara mer givande än vad den var. Det gick inte som vi hade tänkt oss. Det blev inte så bra som vi hade tänkt oss. Men som John precis sa, det kanske inte är rätt tid för oss att kolla nu ändå. Så det kanske var på ett sätt bra. Den som väntar på något gott. Den väntar aldrig för länge. Exakt. Exakt så. Så med det sagt så säger jag tack och hej. Vi ses snart igen. Glöm inte att älska er, glöm inte att döda för er. Och missa inte nu koden hos Desennium.